Hej igen, vi är tillbaka. Och ikväll så har vi en för-event tillsammans med vår partner Företagarna och Wasabi Web. För att uppmärksamma stipendiet Ge tillbaka som SJ med och sponsrar andra året i rad. Ni ska få ta en del av allt fantastiskt som händer här ikväll. Och jag tar hjälp av en annan SJ-inspiratör. Amma! Häng med! Vi är nu med Nils Engvall på Wasabi Web, en av grundarna till Ge tillbaka. Vad är din drivkraft? Unga som ingen tror på kanske, eller inte har riktigt kommit fram hela vägen än. Att de får ett sammanhang där någon utifrån kan komma in och bara, vet du vad, du är fan grym. Och det här är det enda du behöver tänka på, så kommer du gå hur långt som helst. Öppna dörrar helt enkelt. Vad har du för tips för en ung entreprenör? Tappa aldrig ödmjukheten, för att då försvinner också inspirationen. Så att alltid vara ödmjuka i allt man gör. Inget är omöjligt. Det har jag bevis på. Mina bästa tips det är var modig. Du måste våga. Bra idéer finns det gott om, men det gäller att ha genomförandekraften. Och sen ta hjälp. De flesta gamla entreprenörer tycker det är jätteroligt att få hjälpa till. Så att våga, våga och göra, göra. Det är väl det viktigaste. Jag driver ett mentalt gym i Stockholm. Och vad innebär ett mentalt gym? Det är mycket så här, komma ner och förstå sig själv, både självkänsla och självförtroende. Jag bor faktiskt i Kina. Hjälper företag eller brands att göra produkter, hitta fabriker, leveranser, import, export. Jag är med grundare och marknad- och försäljningschef för ett bolag som heter Swedish Tonic. Vad har varit det svåra för er på den här resan? Det svåraste är att vi är verksamma i en bransch med extremt stora konkurrenter. Och kunna ta oss igenom all den ekonomiska styrka och finansiella styrka som de har varit den största utmaningen. Vad skulle ditt bästa, två bästa tips vara? Eller för ett? Att våga satsa, för det är extremt viktigt att gå in helhjärtat. Det behöver inte, allting behöver inte ske direkt. Saker tar tid. Alltid våga fråga. Våga ta hjälp. Folk tycker älskar det. Underbart. Tack så mycket Benjamin. Hej! Nu har jag äntligen hittat Heaven Berket. En av vinnarna förra året. Vad har det gett dig? Framförallt ganska mycket exposures, alltså exponering till det svenska näringslivet. Jag fokuserade väldigt mycket på den afrikanska marknaden innan. Ja, men det är en häftig resa. Vad är viktigt att tänka på som en ung entreprenör? Att ha grit. Och med grit menar jag så att faktiskt orka hålla ut. Jag tror de flesta failar genom att inte acceptera att det kommer dippar. Utan faktiskt genom att embrace de här dipparna, för de kommer. 100%. Det är oftast där de färskaste, de bästa idéerna kommer. Sen är det ont och det är obekvämt. Och det ska vara så. Du växer på att det gör det. Därför det är obekvämt. Jag har Heaven Berket från Bambino och nu är det dags för oss att vara tysta. Kom igen. Hej. Hej Gary. Nu är vi här mot slutet. Vad var höjdpunkten för dig? Inspirationen, entreprenörerna och det var unga, det var äldre, det var medelålders och så var det Simon. Wakanda! Wakanda heter det! Superkul att ni hänger med den här eventet. Vi ses snart igen! Hej då! Hej då!